Startbilen rullar för start i lopp 6, Kajsa Fricks lopp om 5 minuter. Startbilen rullar för en provstart om 1 minut. Och det är ett treåringslopp för Stone och vi har de här ur svängen med cirka 100 meter kvar till start. Mellan hästar, 4 My Deal Is Sealed, öppnar bra galopp för 5 Dance in the Dark F. Till ledningen alltså 4 My Deal Is Sealed. 7 I Wink Kronos framme som etta i andra spår. Här kommer 7 I Wink Kronos. Provar för täten där bakom i andra spår. Sedan 8 Global Easy Going. Kommer här ur svängen vi haft galopp för ett Uni Miracle. Samtidigt har vi också ledarskifte där framme. Halvvarvet nås på 1.15.0. Ny ledare 7 I Wink Kronos. Följd av 4 My Deal Is Sealed. Först i andra spår, 8 Global Easy Going. Har med sig 6 Heavenly In Love. Det är läget när vi har avancemang via tredje från 9 In West. Som är på gång. Längre ner hittar vi 3 Västerbo Chitcha, 2 Diamond Dream. 9 Invest är det som kommer fram här via tredje för att sluta upp snett ytter om ledande 7 I Wink Kronos som varvar på en 18,2. Sluter rundan hem med 9 Invest på utsidan, andra ytter då för 8 Global Easy Going. Ryggledaren 4 My Deal Is Sealed. 6 Heavenly In Love följer längre ner. Invändigt läge, där har vi 3 Västerbo Chitchat. De följs av 2 Diamond Dream, 1 Uni Miracle. Vi har dem ute på den sista bort till långsidan med 7 I Wink Kronos, 9 Invest finns på utsidan. 8 Global Easy Going där bakom, så följs av 6 Heavenly In Love. 1500 meter på en 17,3. Med 7 I Wink Kronos där framme. Framme via tredje spår nu nummer 6 Heavenly In Love. Som det biter bra för här ute i tredje. Har med sig längre ner också nummer 3 Västerbo Chitchat. Här kommer mitt i banan nummer 6 Heavenly In Love. 6 Heavenly In Love. Tar upp jakten på 7 I Wink Kronos. 6 Heavenly In Love. 7 I Wink Kronos provar att komma tillbaka. Längre ut spurtar 3 Västerbo Chitchat. Sista biten in mot mål. Vi har 6
Heavenly in Love. Diskvalificera nummer 9, Invest. Tränad av Andreas Träff. Ägd och uppfödd av AJ Stables AB i Järvsö. Säkerheten 16,7. Tvåa var nummer 3, Västerbo Chitchat. Och trea nummer 8, Global Easy Going. I Kajsa Fricks lopp, det är unghästserien och treåriga hästar. Där segrar en av Sveriges segerrikaste kuskar. Mats E. Ljuse med Heavenly Love, vi säger grattis. Tack så mycket. Förr eller senare skulle du väl dyka upp här, tänkte man. Hur tänkte du? Ja, liksom man hoppas ju. Jag hade väl vettiga chanser idag, men det har inte gått så bra. Men nu gick det bra. Jag tror att Andreas Träff är ganska nöjd med dig nu. Det första fullträffen där. Ja, precis. En fin häst som har bra fart i sig. Och, ja, trodde vi kanske skulle bli lite svårt att vinna idag också. Då, med tanke på att Jolman fick bestämma ledning och sådär. Men hon är snabb i benen. Ja, det märktes tydligt. När kände du att du hade det? Ja, men 300 kvar ungefär kändes det bra. Och... ja, Viktor vart ju kvar där i andra spår och det var väl kanske den som såg som bäst ut då, så det kändes bra i alla fall. Fight mellan dig och Magnus nu, vem som ska ta första platsen? Nej, Magnus är ju en bit före och kör ju mycket vinnare för dagen, så det blir svårt. Vi pratar bara några miljoner. Ja, jag menar så, men jag tänkte mer på seger i Allsvenska kuskligan där då, så... ja, men det är några månader kvar, så det är inte säkert att man är bland de tränare innan det är slut. Så är det. Det är sport och det är alltid färskvara. Vi säger grattis till Kajsa Frikslopps segrare. Det är Mats E. Ljuse med Heavenly Love och grattis, grattis. På återseende här i cirkeln. Congratulations and celebrations when I tell you.